serum på hela min tröja. Hur hamnade det där? Och hur håller jag penseln då? Som en dinosaurie. Okej, den här var faktiskt jättefin. Nu ska jag säga någonting som kanske skakar hela internetet. Nu slänger jag också på marken. För att jag är en jävla idiot. Excuse me. Excuse me. Ljuvlig. Man bara, vad hände? Vi var ju lustiga nyss. No more matte look for you bitch. Och this bitch in question är jag alltså. Tjena mina bubbisar och välkommen tillbaka till en ny video. Idag ska vi göra en helt vanlig sminkvideo och som jag har längtat efter dessa. Men vi börjar fortfarande i adventskalender, liksom vågen. Vi ska nämligen testa smink ifrån adventskalendrarna. Jag har bland annat de nya penslarna från Hiccup framför mig. Jag har också behållit saker som Toucha Dewy Skin Mistily Shush, lite BB cream från Apoliva, lite lystergivande droppar ifrån Say. Jag har också nya färger i Sparkle ifrån LO Cosmetics. Lite andra trudeluttar och läppar och lite. Och idag tänker jag att vi helt enkelt kör ett full face med smink ifrån adventskalendrarna som jag inte har testat innan. Om ni tycker att de här är kul så får ni jättegärna lämna en kommentar. I sådana fall gör jag fler. Jag brukar göra några stycken. Men det beror helt på hur länge ni tycker att de är roliga. Så lämna jättegärna kommentarer, tryck en tumme upp om du tycker att den här typen av videor är roliga. Och jag kan också säga det att adventskalendersäsongen är inte över ännu. Ni behöver inte vara oroliga. Men vi har ju redan öppnat över 100 stycken. Och det betyder ju att vi börjar närma oss någon typ av målsnöre. Men nu i alla fall så hoppar vi in och testar smink från adventskalendrarna. Om du inte vet vem jag är, hallå, jag heter Margareta och ni känner säkert igen mig från att ha öppnat så många adventskalendrar. Men året om, resten av året, så gör jag jättemycket av sminkcontent både här på YouTube, Instagram och TikTok. Och idag ska vi alltså göra en gammal hederlig makeup video. Vi börjar direkt ifrån Essence. Jag kommer inte prata om vilka kalendrar de här kommer ifrån, produkterna alltså, men ibland så tror jag det är ganska obvious. Det här är i alla fall Essence Heart Shaped Hydrogel Eye Patches. Och de här kom tror jag förra året, men jag vet inte om det är samma. Alltså, oj, nu öppnade de åt fel håll. Oj nej, de fastnade i kartongen. Eller i, ew. Åh! Serum, ni såg inte det där, men det är numera serum på hela min tröja. Goals, okej. Nu ska vi se här. De här fick vi i kalendern förra året, men jag vet inte om det är exakt samma. Oh, they're so big. Alltså de är så tjocka. Och i konsistensen. Jag kommer i alla fall ha de här på mig. Om de sitter kvar då. Under tiden som jag gör mitt ögonsmink. Och jag gillar att ha den breda delen utåt. Och varför tänker ni då? Jo, så ni ska berätta för er. Det är för att jag är som torrast här liksom. Och det är så där. Jag vill ha den extra fukten. Plus att ögonområdet har så himla torr, eller torr hud också i och för sig, men tunn hud, så fukten vandrar liksom uppåt. Och de här står bara att det ska vara 24 hour hydration med hyaluronic acid, stunning, pink halo, eye. Jag ska bara hälla ut lite mer. Nu hällde jag ju ut typ allt serum i... Oj, den här kanske inte jag ska slänga, jag kanske borde behålla den så vi kan prata om den igen kanske. Men jag lägger i alla fall lite ut av serumet som jag inte har på min tröja idag. Lite liksom runt omkring den här. Så att det smetas runt ordentligt. Jag har redan gjort min hudvårdsrutin, men vi kör definitivt lite extra hydration idag. Sen tror jag också, för att ni ska slippa vara arg på mig, för det finns ingenting som provocerar er mer. Okej, jag gör så mycket som provocerar er. Men en sak som provocerar er mycket, det är när jag inte sätter bak mitt hår. Och jag relaterar ändå, jag blir också tokig när folk är så här. Jaja, är det svårt? Jag har ingen ny ögonskuggsbas. För att jag tror typ inte att det har kommit någon i kalendern i år som inte jag redan har testat. Så jag kommer ta min, oj oj, den pruttade lite. Min absoluta favorit ögonskuggsbas bara över hela locken. Och det här är då Vertibase ifrån Glossgowds. Och jag tror faktiskt att vi börjar där med att använda en ny pensel ifrån Hiccup. Det här är Hiccups nya round concealer. Och den här egentligen skulle jag använt under ögonen och så till concealer tycker jag. Men den kommer säkert att funka alldeles utmärkt även på locken. Så här fina är då de nya penslarna ifrån Hiccup. Jag hoppas verkligen att de är fina. Alltså på ansiktet. Och oj, jag hamnade lite här nere. Hur hamnade det där? Oj då, nu klädde jag på mina pyjamasbyxor. Jaja. Jag börjar jobba ut den här i alla fall. Väldigt mjuk. Nej men de ser jättefina ut. Jag hoppas att de är fina även att använda på ansiktet. Jag har redan gjort mina bryn också. Mest för att jag filmade en annan grej till min Instagram idag som ni hade bett om. Jag hade inte så jättemånga brynprodukter.
som jag ville testa från kalendern. Jag hade testat de flesta. Okej, jättefin pensel so far. Alltså Hiccup gör ju enormt bra penslar, så jag har absolut inga andra förväntningar än att den här skulle vara kanonbra. Och jag jobbar in och tar bort allt överflöd givetvis av ögonskuggsbas som man inte behöver. Jag ska använda två stycken ögonprodukter idag. Och det första är givetvis LO Cosmetics Sparkle. Och de har släppt den här i färgen Blink, som inte går att köpa någon annanstans, i alla fall inte ännu. Kolla bara vad fint det är. Det här är typ en av mina absoluta favoritprodukter från 2023. Jag tror faktiskt att den här kommer vinna årets sminkprodukt, punkt, hos mig. För att jag har använt dem här så jävla mycket. De finns i tre färger vanligtvis, men de har då alltså släppt en ny färg för adventskalendern. Och den ska vi använda. Men det här är också Love Palette, en mini Love Palette ifrån Natasha Denona. Jag har de två stora, så de har en 5 pan och en, du vet, den stora. Och jag älskar, här är Lifetime, Heartbeat och Intense. De ser jättefina ut. Jag kommer använda framförallt de två matta skuggorna. Och jag tänker att jag börjar med den här ljus matta rosa på en gloss gods pensel. Det här är M06, den har vi också fått i kalender i år, kan jag säga. Det här är inte den vi fick i kalender då. Åh, vilken den rosa. Jag lägger den här helt enkelt i hela min globis. Med andra ord, det här kommer liksom agera som basskuggan för den skimriga skuggan sen. Alltså så att den finns någonting för den att blända in i liksom. Sen tar jag den stora fluffiga från Gloss Gods som är M09, den har vi också fått i adventskalender. Inte den här dock, jag älskar ju de här, det här är några av mina favoritpenslar, punkt. Och de här, anledningen till att jag inte använder Hiccup-penslarna här är ju givetvis för att de har ju inte släppt några ögonpenslar i den här kalendern. Utan det kanske kommer sen, det vet jag inte. Jag vet inte om det här är hela kollektionen eller ni vet så, men hur som helst så har vi inga ögonpenslar att leka med. Så jag bländar bara ut den här fram och tillbaka. It's not that deep, det är hela stället där det rörliga locket går in i, under ögonlocket helt enkelt. Alltså det rörliga ögonlocket i den kanten. Och jag bara bländar, behöver inte vara perfekt, utan jag bländar bara här. Sen kommer jag ta första penseln som jag använder igen, 06an ifrån, eller är det 06? Yes, 06 är från Gloss Gods, så jag har inte lärt mig namnen i huvudet än. De är så pass nya. Och sen så lägger jag den, jag packar inte på jättemycket, jag vill bara ha lite mer definition på yttre halvan utav locket. Så jag bara bländar in den här lite grann, så ska jag fokusera skimmet sen då på locket. Och som sagt, den här går, det märker jag direkt, att packa på väldigt mycket, men jag försöker att vara otroligt lätthänd. Lätt på handen! Så att jag kan få en lite mjukare feeling. De här färgerna är så otroligt charmiga tycker jag. De här glider ner ganska mycket, de här Essence patchesarna. Men det är egentligen någonting bra, för det tyder ju på att det är mycket serum på dem. Alltså gud! Sen tar jag bara den stora fluffiga penseln. Och du håller penseln. Som en dinosaurie. Ja, blända bara ihop den nu. Okej, jättefin, precis som alltid. You never disappoint me, Natasha Denona, men nu är den här då. Hur jobbar jag då enklast med den här? Jo, jag brukar bara... Oj. Den här är ju en multichrome. Gud vad blå den blev i vissa ljus. Okej, jag börjar med att måla på. Jag kanske tar samma pensel som jag... Nej, jag tar en helt ren pensel så att jag... En fluffy bara, det här är fler. Och sen... Gud att den var så blå, den ser så rosa ut i förpackningen. Jag ska ha lite mer. Jag tar lite på själva penseln liksom. Den är så blå. Från vissa ljus så gissar jag att den är mer rosa. Men i förpackningen så ser den så rosa ut. Spännande med multikroms tycker jag. Nej gud, jävlar i helvetet vad fin. Oj. Nej, jag orkar inte. Fan, LO Cosmetics har steppat upp sista året alltså. Okej, de har alltid varit grymma, men sista året är de fan oslagbara. Vad är det här? Vad är det här? Ursäkta mig, LH Cosmetics, men jag orkar inte mer. Ni får ta och chilla lite nu. Jag orkar inte, den här är så fin. Fantastiskt fint jobbat tycker jag. De här skuggorna är ju typ ännu finare på egen hand tycker jag. Alltså ni har ju sett hur mycket jag använt de andra tre färgerna som redan finns i sortiment. Nu tar jag lite av det mörkare här bara ute igen. För att jag drog ut skimret lite för långt. Det är lite för långt, men jag vill intensifiera den här mörkdelen lite. Så blir lite mer definition. Nej men alltså,
Jag har ju använt de skimriga skuggorna enormt mycket. Jag har sett dem i massor av kalendervideor. Jag kan inte sluta använda dem. Och den här är minst lika fin. Sen har jag någonting very fancy. Det här är Byredo, deras Astronomical Mascara Volume. Och jag har testat lite ifrån Byredo sminkmässigt. Och jag tycker typ att det är dåligt. Alltså jag förstår inte hur ett så dyrt märke som de ändå är. Och det här är inte ens en fullstorlek. Jag trodde att det här var det. Free sample, not for sale. 4 mil. Det är inte jätteliten, men kolla vad fancy. It's so green. Och den här, alltså jag har inga förväntningar överhuvudtaget faktiskt. Det här ska alltså vara en volymmascara, så vi kan förvänta oss volym. Men eftersom, åh gud, jag hatar såna här små ones ibland. Den här var svår att hålla i också. Nej men för att sminket ifrån Byredo har varit sådär alltså. Det jag har testat. Jag har också fått ett läppstift från Byredo, men jag tror att jag råkat ge bort det. Cause I can't find it. Oj, oj, nu slängde jag mascaran på marken. Tycker ni att jag är duktig på att tappa saker i marken? Jag tycker verkligen att det ändå är en av mina bästa egenskaper. Okej, den här var faktiskt jättefin. Separerar enormt fint. Och jag tycker definitivt att jag har fått volym. Ska se när jag har målat på båda ögonen. Jag vill börja med att säga, och det här kanske bara är med sample-storleken, men den är väldigt svår att hålla i. För kolla här, om ni kollar då, borsten är så här böjd, som ett U, fast inte så, ni förstår, som en vagga. Och om jag då ska hålla den så måste jag hålla så här. Men om ni då kollar hur handtaget är, då är den neråt. Så den här är väldigt svår att hålla i. Det kan bara vara sample-sizen, att man helt enkelt inte har gjort den testnings, den ergonomiska testningen liksom på sample-sizen. 100% kan bara vara det. Jag vet ju då inte hur det är med det stora varianten. Älskar förpackningen. Och ärligt talat, jag har ju inte jätte liksom mycket fransar att liksom hänga i granen. Men jäkligt fin, fin separation. De är långa och de är också rätt böjda. Så jag gillar den här. Den här ska jag definitivt testa lite mer. Den heter ju då alltså Astronomical Mascara Volume. Och även om jag inte har gillat sminket generellt ifrån Byredo, så kanske jag får look myself over a little bit more. Jag vet inte om de har släppt så mycket nytt spännande på senaste, eftersom jag inte har testat så mycket då, eftersom de första var ett flopp för mig. Ögonskuggorna och det, katastrof. Men spännande. Ska definitivt fortsätta testa, tycker jag. Den blir fin. Men eftersom jag är extra AF, så sätter jag på mig ett par lösögonfransar. Och jag har inte någon i den här videon i alla fall ifrån adventskalendrarna. Och jag börjar med att ta bort de här, tänker jag. För de här har suttit på kanske i 30 minuter eller så nu. Älskar hur de ser ut, de är jättegulliga. De har också hållit upp bra, en del såna här eye patches i gelé, eller vad man ska säga, gel. De liksom ramlar isär till slut. Känns bra, känner mig fortfarande fuktig, så den har inte sugit någon från min hud. Så, jag lägger på lite creamy luring över det här. Och sen så ska vi se, men det känns bra. Och så lägger jag på lösningsfransarna, så fortsätter vi med basen. Okej, nu ska vi då fortsätta med basen. Mina underögon känns faktiskt en riktigt, riktigt nice. Jag ska gå och blöta en sån här. Det här är alltså från Urban Glow. Jag kommer faktiskt inte ens ihåg vilken kalender den här kom i. Men det är ett 2-pump beauty sponges i alla fall. Jag tar bara en av dem. Jag gillar ju regeln en sån här som har lite mer en platssida. Så jag går och blöter den och sen ska vi fortsätta med basen. Okej, så här ser den ut. Den känns väldigt trevlig faktiskt. Väldigt mjuk och härlig. We shall see. Då har vi då, jag ska bara snurra upp mina händer lite, någonting säger mig, it's going to be messy. Vi har då lite olika produkter till Los Ansiktos. Och vi har bland annat deras Glowy Super Gel. Och jag har den i färgen, vad heter det, Star Glow. Och är ju ett sånt här märke, du vet, som går dunder viralt på TikTok hela tiden. Och jag har sett den här överallt. Det här är typ mer av en, det står att det är en Glowy Super Gel, Dewy Illuminating Fluid. Och det står att man kan ha den all over the face or mixed with a foundation. Men jag tänker att jag kommer använda den lite som en primer typ, för att se hur mycket lyster den har. Och framförallt, nu är jag på att tappa den, framförallt vilken typ av lyster den har. Alltså jag tog nog lite mycket, inser jag nu. Det första jag kan säga är att den luktar väldigt mycket blomma. Oj! Kolla vad tunn den är, ser ni? Verkligen en true gel, alltså den går på som en kräm. Och sen blir den typ som vatten när du rör den. Den är jättetunn och härlig. Definitivt kommer inte vara ett problem för dem som är oljiga eller så. Jag tror inte att den kommer torka ut huden om du är torr. Oj, wow, kolla.
Jag tror inte den kommer torka ut huden på oss torra, men den kommer inte heller vara för fet och rik som många sådana här lystgivande primers är. Den är verkligen så tunn, jag har aldrig varit med om maken på tunn. Och kolla, nu ska jag säga någonting som kanske skakar hela internetet. Är den här finare än Charlotte Tilbury Hollywood Flawless Filter? Kanske, ärligt talat. Kolla. Okej, jag förstår ju varför den här har gått viralt. Starglow, det här kommer bli en så jävla ny favorit. Alltså jag kan säga det här och nu. Det här kommer att bli en ny favorit, jag bara känner det. Det är någonting med viben. Du, nu måste testa mer från sig. Det har liksom inte blivit av för mig. Men kolla min hud. Wow. Okej, okay. We will be trying more of that brand kan vi säga. Och det här är en produkt som jag blev lite irriterad på att de kommer i adventskalendern. Men det här är då Apoliva, som alltså är apotekets egna märke och obviously har kommit i Apolivas adventskalender. Det här är deras BB-cream, oparfumerad SPF 15, och vi har fått den i färgen medium. Med andra ord, medium är ju då såklart lite för mörk för mig, men jag tänker köra ändå för det här är ju en BB-cream. Och därför inte ha lika mycket, ni vet, pigment. Men ni ser ju, den är för mörk. Men jag vill se hur den ser ut ändå. Jag blir jätteirriterad på... jag jobbar ut lite grann med handen, sen går jag direkt med svampen. Jag blir jätteirriterad när det kommer basprodukter, concealers och så vidare i kalendrar. De hör liksom inte dit. Det här är en produkt som antagligen, ni ser, den här kommer definitivt att funka för mig. För den är så lågpigmenterad. Nu slänger jag också på marken, därför känner han kanske inte riktigt att vara. Apoliva får ett litet free pass för att vi fick så himla mycket fullstorlekar i den, att det är okej kanske att en lucka inte känns, du vet, 100%. Med det sagt så tycker jag att det är tråkigt att få en BB-cream i en kalender. För den här kommer ju absolut inte funka på majoriteten av människorna. Jag är ju verkligen hudtonen och åldersgruppen skulle jag säga, som de flesta kalendrarna liksom caterar till, förstår du vad jag menar? Dundervit och blek och är 30 år gammal. Med andra ord, det är definitivt den största målgruppen skulle jag säga är jag. Med det sagt så är det ju enkelt för mig att säga åh gud vad fin, för den här var jättefin. Men jag tycker bara att det är så tråkigt att, alltså jag tycker att kalendern ska försöka vara så inkluderande som möjligt, för att det är ändå en, verkligen en testchans för företag. Med det sagt, kolla vad den här är fin. Om ni absolut inte glömmer bort att den inte är inkluderande, för det ska man inte glömma bort. Men tänk på det en sekund bara, kolla vad fin den här är på mig. Om vi inte tänker, ni ser att den är lite för mörk, jag tror dock inte. Den är inte så jättemycket för mörk mot mitt bröst, men mot mina händer. Absolutely kan jag säga, den är jättefin. Wow, undrar hur mörk den här färgen finns på Apoliva. Något säger mig, eftersom de då väljer att ha mer än i kalendern, så säger någonting till mig att den kanske inte är så inkluderande. Att de kanske inte bryr sig. Jag tänker att hade de gjort det, jobbat jättemycket med inkludering, då hade de inte haft den med i kalendern. Men på min hud, min färg, jättefin. Wow! Shit, alltså verkligen, kolla min hud med den här C-produkten under också. Jag ser så jävla fräsch ut. Shit, pommes. Bra jobbat Apoliva, 100%. Jag hoppas att ni har fina färger, jag vet faktiskt inte ännu. Och jag hoppas att ni inte tar med den igen i en kalender. Hur bra den är. Så vill jag inte det. Jag har ju obviously inte någon concealer i kalendrarna, så jag tar bara jättelite, jag skrapar av typ allting. Bara precis här under ögat. Ifrån, det här är Tarte's nya Radiance, jag testade den nyligen igen. Testa smink från Sephora. Jag vill bara ha... Eftersom den här är så lätttäckare än den här basen, alltså BB-creamen, så vill jag inte ha supermycket täckning under ögonen. Så jag tar bara verkligen den minsta mängden jag kan typ. Och den concealer som låg framme. Och jag har verkligen gillat den här från Tarte, kan jag säga. Men det kommer ju som sagt ingenting då i kalendern. Jag har ju då setting powder, highlighter, bronzer, rouge. Och rouget är det enda som är en en krämprodukt, så jag kommer börja med den. Det här är ifrån märket Camilla Peel, som har gjort en fantastisk förbättringsarbete på sin adventskalender i år. Den är jättefin, jag rekommenderar verkligen er att titta in den videon. Men det här är Creamy Blush Stick i You Make Me Blush. Så, och den här är inte använd, men den har liksom fastnat lite i locket, ser ni? I produktionen. Jag tror att jag kommer ta en pensel, jag kommer ta den här som är lite snedskuren. Åh, det här sticket har också glitter i sig kan jag säga. Ska se här.
Oj, vilken fin färg. Speciellt till den här ögonsminkningen, det här blårosa. I got going on. Jag var rädd att den här skulle vara lite för mörk på mig. Men den här är jättefin på mig. Jag är dock övertygad om att jag kan bara gå in med svampen också. Ni vet att jag alltid gör det. Jag är helt övertygad om att den här passar på en mörkare hudton också. Men om man tar en liten mängd som jag gjorde här, kolla vad fräsch. Jag ser sådär, jag har pratat om det på min TikTok innan, för jag har testat massa rouge på min TikTok nyligen. Att det här är en sån här, du vet, jag ser ut som att jag precis har varit ute i kylan, ni vet. Om man har den typen av rodnad, det är två olika typer av rodnad, du vet. Om man är varm, om man är kall, om man är, jag vet inte, upphetsad. Förstår ni? Men den här kalla rougen gillar jag. Alltså, som ser ut, får den att se ut som att, jag är kall. Kolla, så tycker jag, den viben tycker jag att jag får ut av det här rouget. Superfint, även penseln, superbra. Det här är nog egentligen lite mer... Den här penseln är nog lite bättre kanske till ett puderrouge. Och det ska vi ju testa så småningom såklart. Men jättefin pensel. Och den här svampen tycker jag också jättemycket om. Supermjuk och lättsam att använda. Bra att testa sminkvideo ändå, hörni. Vi går vidare direkt med bronzer. Och den här är faktiskt också ifrån Camilla Peel. Och det här är alltså en bronzer som samma sak som Apoliva där. Älskar inte att få bronzers i adventskalendrar, för att det är ju verkligen inte inkluderande. Och det här hatar jag också, ser ni framsidan, direkt flötfläckarna. Men den här ser i alla fall super super dunderfin ut på mig. Och jag kommer ta den stora penseln som heter Ultra Powder. Och jag kommer fokusera, först kommer jag göra lite så här så att jag får lite av allt. Och sen kommer jag ta lite mer av de två bruna färgerna, så att det inte blir för rosigt. Och sen så kommer jag att börja cirkulera där jag vill ha bronzer. Väldigt lågpigmenterad. Drar vi över hela först. Slår av lite grann. Och så tar vi de här två bruna mer i fokus. Lågpigmenterat, det är inte någonting dåligt. Jag skulle säga att det snarare är bra, så man slipper se fläckig ut. Oj, vilken fin också. Men det här är för mig fortfarande, jag pratade om det när jag öppnade den här kalendervideon. Eller den här kalendern som den här var i. Som sagt, jag rekommenderar verkligen att kika in kameran. Nu tappade jag en nagel i den. Det gick bra. Nej, men spontant hade jag sett det här lite mer som ett rouge. För det är så mycket rosa toner och skimmer i sig. Det blir inte en jättebra representation hur en bronzer är. Nu som sagt fokuserar jag lite mer på de bruna sidorna. Och det är svårt liksom att... Och ha, det är en sak tycker jag, om man kanske hade haft... Så att du hade haft ytterligare en brun på den här ljusrosa. För att då hade man fått majoriteten brunt, men nu måste jag vara lite försiktig så att det inte känns som att jag har rouge i hela ansiktet. Den här penseln är ljuvlig, den är så himla mjuk. Perfekt storlek också för att jobba med. Kolla. Här har jag bränt mig, om ni undrar varför jag har ett stort jävla sår i pannan. För att jag är en jävla idiot, det är därför. Excuse me. Excuse me. Ljuvlig. Inte superpigmenterad. Definitivt inte för alla, men för min hudton på min du vet, jättefin. Och det här är som sagt inte fläckar, det här är min naturliga rodnad som inte BB creamen täckte, men wow. I really like it. Innan jag tar highlighter så tänker jag att vi tar setting powder. Det här är ifrån märket Tease. Det här är deras Suit of Armor Staying Setting Powder. Och ni var jättemånga på den här videon där jag fick den här som sa att det här var ett jättebra löspuder. Och som ni kanske vet för det här laget så är ju inte jag löspuder queen direkt, eftersom jag är så jävla torr. Sätter jag ju givetvis ansiktet lite grann, speciellt så här års. Jag tar en puderpuff, sån här har vi också fått i. Det här är faktiskt den från en adventskalender. Men det här är LO Cosmetics puff, och det är ju också den puffen som jag använder varje dag i mitt liv. Jag jobbar in lite i puffen, och sen så tar jag lilla svampen först. Nej, men jag använder ju desto mer puder på höstarna, för att jag gillar en mer jag gillar en mattare look på hösten. Plus att jag tycker att man tar av och på, du vet, mössor och... Ja, men du vet sånt här, du vet, man rör ansiktet med, drar upp jackan. Ja, men jag vill liksom att sminket ska ha en annan typ av hållbarhet på vintern. Men framförallt så gillar jag bara den mattare looken lite mer på vintern. Och nu är det så jävla inne med matt igen. Man bara, vad hände? Vi var ju lustriga nyss. Jag som är torr älskar ju det. Sen tar vi, då har vi en liten, ja, den här har vi inte använt än, gud. Den här skulle jag också vilja testa av till highlighten, men jag skulle vilja använda highlighterpenseln. De här är så mjuka hickapenslarna. Wow.
Dabba bort allt överblivet. Jag vill inte ha massa puder på ansiktet som inte liksom sitter fast, eller vad man ska säga. Väldigt trevligt setting powder så här första intrycksmässigt. Jag förstår vad ni menar. Jag skulle inte heller säga det är absolut matt. Det är ingen typ av skimmer eller någonting i det. Men jag skulle inte säga att det är tvärmatt, för att det är inte, vad ska man säga? Nej, men jag skulle inte säga att det är tvärmatt helt enkelt. Okej, och sen har vi då sista steget innan misten är ju då såklart highlighter. Det är också från det här märket som heter Tease. Det är deras Suit of Armor igen då. High and Mighty Highlighter. Och alltså, den ser jättefin ut. En ljus champagne. Och jag tänker då, den här heter då Fan Brush ifrån Hiccup. Den här var den borsten som jag mest taggad på. Och jag tror potentiellt att det här kan bli en tvärny favorit. Först och främst, kolla highlighten. No more matte look for you, bitch. Och this bitch in question är jag alltså. Ljuvlig highlighter. Kolla vad fin. Perfekt, inte så mycket glitterkorn utan mer det här skimret som får huden att se så jävla fräsch ut. Jättefin färg på mig. Jag går alltid över, oavsett vilken pensel jag har, alltid över med svampen, det vet ni. Jag trycker alltid fram fast allting och vill att allting ska smälta ihop. Älskar den här svampen. Det här kommer bli en ny favoritpensel. Jag hoppas verkligen att de säljer de här separat sen. Älskar formen, den är extremt mjuk. Och den ger en, man kan antingen, du vet, ge en jätteprecis liksom highlighterform typ på näsan och så. Men också använda själva fan-delen. Älskar! Och den här var också jättefin. Och nu ska vi mista då. Och det här är då en kultfavorit utan dess like. Det här är alltså Tatcha som är ett japanskt lyxmärke. Det är deras Luminous Dewy Skin Mist. Och har ni liksom följt det, kolla bara här, kolla nu. Har ni bara följt en amerikansk youtuber någonsin typ, så har ni garanterat sett den här. Och jag har alltid tänkt att den här ska testa någon dag i mitt liv. Den här dagen har nu kommit. Jag ska bara stoppa in, kolla bara kartongen. It's a work of art, och den skiter vi. Kolla flaskan! Och den är plomberad, och den här är liksom i tyg. Förstår ni vad jag menar? Det är den här lyxen, det här är inte en liten plastflörp. That's the kind of luxury we're going for. Och det här är alltså Luminous Dewy Skin Mist for dry to normal skin. Och den är först shake, shake, shake. Det här är också glas. Och så här ser du, nej men alltså den är så lyxig. Och det här är alltså en skin mist, så du kan använda den. Det kostade 3,50, den misten. Men det här är alltså en hudvårdsprodukt som också passar jättefint över smink. Så vi ska se om vi får mycket lyster. Jättefin mist också. Så här. Det ska det ju fan vara med tanke på vad den här kostar. Jag måste ta lite till tror jag. 7 kronor. Nu har jag 17 kronor på mitt ansikte. I love that for us. Jättefin mist, ni vet så här. Vilket jag tycker jättemycket om. Jag ska titta lite närmare. Det här kommer bli en torr människas lyxigaste produkt typ. Super super fin, inget glitter, inga glitterkorn, inget sånt. Bara ren och skär. Jag återkommer med den här vad jag kommer tycka efter ett tag. Om det gör typ att sminket håller sämre och så vidare. Men det ser jävligt fräscht ut på huden. I like that. Vi ska göra läpparna också. Men jag gör ögonen klart. Jag kommer bara sota de två rosa under ögonen lite. Och så putt mascara innan vi gör läppen. Okej, och det sista steget då. Och jag ska ta en liten topsluring först. Jag har en liten tops. Ifrån märket tops faktiskt. De här är nice. De är liksom lite annorlunda. Och sen så ska jag ta bort då jag har lite foundation och så på läpparna. Så skönt. Och vi ska testa den här. Alltså jag tror att ni blev lika chockade som jag. Det lät så i kommentarsfältet när jag fick den här. Jag visste inte att Dr. Papa har läppoils. Dr. Papa är ju en sån här multi-ointment, ni vet, lite vaselinliknande produkt. Och det är Dr. Papa Plumping Lip Oil for lips and skin. Och vi ska definitivt testa den idag. Oj, oj, oj. Och den ska också vara, jag hade tänkt att välja en läpppenna, men jag hittade ingen som jag trodde skulle passa bra till den här looken. Så jag sket i det. Otroligt lätt. Det här är verkligen vad en läppolja ska känna på läpparna. Den är så tunn, typ som en ren och skär olja i konsistensen. Det är så att den ska vara lite plumpande. Jag känner ingenting utav det överhuvudtaget, men
Den är så himla tunn. Jag ska se om jag kan demonstrera på något vis. Jag ska se om jag kan få lite fokus först bara. Kolla här. Ser ni liksom konsistensen? Är... Ska vi se? Om ni kan se. Den är väldigt, väldigt tunn och inte alls läppglansig i konsistensen. Jag får jätteofta frågan, verkligen jätteofta. Vad är skillnaden på en läppolja och ett läppglans? Och den stora skillnaden är att en läppolja ska vara betydligt mer återfuktande och mjukgörande än vad ett läppglans är. Ett läppglans är egentligen bara just det, ett glans, och ska inte tillföra några, vad ska man säga, näringsämnen till den. Och den här är otroligt lätt, så om ni inte gillar tjocka konsistenser på läppglans, läppoljor och så, då tror jag definitivt att ni skulle gilla den här. Så där har vi alltså det första fullfacet. Vad tycker ni? Vilka saker sticker ut? Det jag kan säga direkt är att jag tycker att penslarna ifrån Hiccup sticker ut enormt mycket. Och även om jag inte gillar att det kommer i en kalender, så måste jag säga att Apolivas bas ser dödlig ut. Samma sak med sig. Men jag gillar också läpparna, jag älskar ögonen. Jag tycker att det här är en massor av bra produkter. Så jag tycker att det här börjar jävligt bra, hörni. Lämna jättegärna era tankar om alla de här produkterna ner i mitt kommentarsfält. Och jag blir som sagt jättetacksam om ni vill lämna en kommentar generellt eller trycka tummen upp och så. Då gör jag definitivt fler utav de här videorna. Tack för att ni kikade på dagens video. Glöm inte bort att kolla in adventskalenderspellistan. Jag länkar den här nedanför. Och sen så syns vi igen förhoppningsvis i min nästa video.